Fyra. Jag kan knappt beskriva den stämning jag befann mig i när jag upplevt denna hemska episod. En episod på samma gång vansinnig och beklagansvärd, grotesk och skrämmande. Pojken i speceriaffären hade förberett mig på det men trots det gjorde verkligheten mig både förvirrad och orolig. Hur barnslig historien än var hade gamle Zedoks vanvettiga uppriktighet och fasa gett mig en växande oro som förenade sig med min tidigare känsla av avsky för staden och dess förhärjande ogripbara skuggor. Längre fram kunde jag kanske gå igenom berättelsen och få fram någon kärna av historisk allegori, men just nu ville jag bara få den ur huvudet. Timmen hade blivit hotfullt sen. Min klocka visade kvart över sju och bussen till Akum körde från torget klockan åtta så jag försökte ge tankarna en så neutral och praktisk inriktning som möjligt medan jag hastigt gick på de övergivna gatorna mellan en nedfallna tak och lutande hus till hotellet där jag hade lämnat resväskan och kunde finna bussen. Trots att den sena eftermiddagens gyllene ljus gav de gamla taken och förvittrade skorstenarna en skiftning av trålsk skönhet och frid kunde jag inte låta bli att se mig om över axeln emellanåt. Jag skulle verkligen bli mycket glad över att komma bort från det illaluktande och rädselskuggade Insmuth och önskade att det fanns något annat fordon än bussen som kördes av den där karn Sargent med sitt olycksbådande utseende. Men trots det skyndade jag mig inte allt för mycket för det fanns arkitekturdetaljer som var värda att se vid varje hörn och jag kunde lätt räknade jag ut går den nödvändiga sträckningen på en halvtimme. Jag studerade den karta ynglingen i speceriaffären hade ritat för att hitta en väg jag inte hade gått förut och valde Marsh Street istället för State Street för min väg till stadens torg. I närheten av hörnet till Fall Street började jag få syn på spridda grupper av hemlighetsfulla viskare. Och när jag äntligen kom fram till torget såg jag att nästan alla dagdrivarna hade samlats runt ingången till Gilman House. Det kändes som om många utstående, vattniga, ständigt vidöppna ögon tittade konstigt på mig när jag bad om min resväska i receptionen. Och jag hoppades att ingen av dessa otrevliga varelser skulle bli min medpassagerare på bussen. Bussen skramlade ganska tidigt in med tre passagerare, lite före åtta. Och en ondskefullt stirrande karl på trottoaren muttrade ett par ohörbara ord till chauffören. Sargent slängde ut postsäcken och en rulle tidningar och gick in på hotellet medan passagerarna, samma män som jag hade sett komma till Newburyport på morgonen, hasade ner för trottoaren och växlade ett par gutturala, otydliga ord med en av dagdrivarna på ett språk jag kunde ha svurit på inte var engelska. Jag gick ombord på den tomma bussen och tog samma plats som jag hade förut. Men jag hade knappt hunnit sätta mig för en sergeant dök upp och började mumla med en tjock röst som lät sällsamt motbjudande. Jag hade, framkom det, verkligen otur. Det hade blivit något fel på motorn, trots den utmärkta tid den hade gjort från Newbury Port och bussen kunde inte fortsätta färden till Lakeham. Nej, den kunde omöjligt repareras samma kväll. Det fanns inte heller någon annan möjlighet att få transport ut ur Innsmouth varken till Akum eller någon annanstans. Sergeant var ledsen men jag var tvungen att stanna över natten på Gilman. Hotellmannen kunde nog ge mig ett rimligt pris men det fanns ingenting annat att göra. Nästan omtöcknad av detta plötsliga hinder och i stor fruktan inför natten i denna förfallna och dåligt upplysta stad lämnade jag bussen och gick tillbaka in på hotellet där den vresiga nattportieren med det underliga utseendet sa till mig att jag kunde få rum 428 på översta våningen, stort men utan rinnande vatten, för en dollar. Trots det jag hade hört en Newberry report om det här hotellet skrev jag in mig, betalade en dollar, lät och ta min väska och följde denne sura ensamma anställde upp för tre trappor och förbi dammiga korridorer som verkade helt tomma på allt liv. Mitt rum var ett dystert rum mot baksidan med två fönster och nakna billiga möbler med utsikt över en faskig gård som dessutom omgärdades av låga övergivna tegelbyggnader och en vidare vy över ett tak som bredde ut sig västerut med en träskliknande landsbygd längre bort. I slutet av korridoren låg ett badrum, en avskräckande relik med åldrigt marmorhandfat, tändbadkar, Svagt elektriskt ljus och en fuktig panel hela vägen runt alla rörsystemsfinesser. Då det fortfarande var dagsljus gick jag ner på torget och såg mig omkring efter någon sorts matställe och la under tiden märke till de egendomliga blickar jag fick från de osunda dagdrivarna. Eftersom speceriaffären var stängd tvingades jag gynna den restaurang jag undvek tidigare. En böjd man med smalt huvud, stirrande vidöppna ögon och en plattnäst kvinna med otroligt tjocka och klumpiga händer skötte om den. All servering skedde över disk och jag kände mig lättad vid upptäckten att det mesta tydligen serverades från burkar och kartonger. En tallrik grönsakssoppa med några kex räckte för mig och efter en kort stund gick jag tillbaka till mitt glädjelösa rum på Gilman och köpte från den skrangliga tidningshyllan bredvid disken, en kvällstidning och en flugsmutsprickig veckotidning av portiern med det ondskefulla utseendet. När skymningen djupnade tände jag den enda svaga elektriska lampan över den billiga järnsängen och försökte så gott jag kunde fortsätta den läsning jag hade påbörjat. Jag kände att det var tillrådligt att hålla tankarna ordentligt sysselsatta för det dög inte att grubbla över denna uråldriga skuggförhärjade stads abnormiteter medan jag fortfarande var kvar innanför dess gränser. Den vanvettiga berättelse jag hade hört från den gamle drinkaren utlovade inga trevliga drömmar och jag kände att jag måste tvinga bilden av hans vilda, vattniga ögon så långt bort från min inbildning som möjligt. Jag fick inte heller uppehålla mig vid det som den där yrkesinspektören hade berättat för biljettförsäljaren i Newburyport om Gilman House och rösterna från de nattliga hyresgästerna. Inte på det, inte heller på ansiktet under tiaran i den mörka kyrkporten. Ansiktet som mitt medvetna sinne inte kunde förklara fasan hos. Det hade antagligen varit enklare att hålla tankarna borta från oroande ämnen om inte rummet varit så fruktansvärt unket. Som det nu var blandade sig den obehagliga unkenheten på ett förfärligt sätt med stadens genomgående fiskstank och tvingade en att envist tänka på död och förruttnelse. En annan sak som oroade mig var frånvaran av en regel på dörren till mitt rum. Det hade funnits en, det framgick tydligt av några märken men det syntes spår efter att den nyligen tagits bort. Den hade utan tvivel inte fungerat som så många andra saker i denna förfallna byggnad. I min nervositet såg jag mig omkring och upptäckte en regel av ungefär samma storlek på klädskåpet om man räknade efter märkena på dörren. För att få en viss lättnad från min allmänna nervspänning sysselsatte jag mig nu med att flytta denna tingest till den tomma platsen med hjälp av ett behändigt 3-i-1-verktyg med skruvmejsel som jag hade på nyckelringen. Regeln passade exakt och jag kände mig något bättre till mods när jag visste att jag kunde låsa ordentligt när jag önskade det. Inte på grund av att jag hade någon verklig tanke på att den var nödvändig utan på grund av att alla symboler för säkerhet var välkomna i en omgivning som den här. Det satt tillräckligt kraftiga reglar på de båda dörrarna in till de angränsande rummen och dessa fäste jag nu. Jag klädde inte av mig utan beslöt mig för att läsa tills jag blev sömnig och sedan bara ta av mig rock, krage och skor. Jag tog en ficklampa från väskan och stoppade den i byxfickan så att jag kunde titta på klockan om jag sedan vaknade i mörkret. Men det verkade inte som om tröttheten skulle komma och när jag hejdade mig för att analysera mina tankar upptäckte jag till min oro att jag faktiskt undermedvetet lyssnat efter någonting. Lyssnade efter någonting jag fruktade men inte kunde namnge. Den där historien inspektören hade berättat hade tydligen påverkat min fantasi mer djupgående än jag insett. Jag försökte läsa igen men märkte att jag inte kom någonstans. Efter ett tag var det som om jag hörde trapporna och korridorerna knarra med jämna mellanrum som fotsteg och jag undrade om de andra rummen började bli bebodda. Men det hördes inga röster och det slog mig att det låg någonting obestämt förstulet i knarrandet. Jag tyckte inte om det och undrade över om jag verkligen skulle försöka sova. Det fanns en del konstigt folk i den här staden och det hade utan tvivel inträffat åtskilliga försvinnanden. Var detta ett sådant värdshus där resenären mördas för sina pengar? Inte hade jag något välbärgat utseende eller tyckte invånarna verkligen så illa om nyfikna besökare? Hade mitt tydliga strövtåg med de ofta förekommande tittarna på kartan väckt en obehaglig uppmärksamhet? Det föll mig in att jag måste befinna mig i en ytterst nervös sinnesstämning för att ett par tillfälliga knarranden kunde få mig att börja spekulera i sådana banor. Men trots det beklagade jag att jag var obeväpnad. Så småningom överfölls jag av en trötthet som inte hade något av dåsighet över sig och reglade den nyutrustade dörren till korridoren, släckte ljuset och kastade mig på den hårda knöliga sängen. Rock, krag, skor och allt. I mörkret var det som om varje svagt ljud i natten förstärktes och en ström av dubbelt obehagliga tankar svepte igenom mig. Jag var ledsen för att jag hade släckt ljuset men alltför trött för att resa mig och tända det igen. Och sedan, efter en lång hemsk paus föregången av nya knarranden i trapporna och korridorer hördes det där låga, fördömt omisskännliga ljudet som var som en ondskefull uppfyllelse av alla mina farhågor. Utan minsta tvivel prövades låset i min dörr försiktigt, förstulet och trevande med en nyckel. Min känsla när jag upptäckte detta tecken på verklig fara var kanske snarare mindre än mer kaotisk på grund av min tidigare odefinierbara rädsla. Jag hade, i hur utan någon bestämd anledning, instinktivt varit på min vakt och det var till min fördel i denna nya och verkliga kris, vad den än kunde utveckla sig till. Men trots det var förändringen från obestämda onda aningar till ett ögonblickligt hot en djup chock och träffade mig med styrkan av ett riktigt slag. Det föll mig aldrig någonsin in att det där fumlandet kanske bara var ett misstag. Ett ondskefullt syfte var det enda jag kunde tänka mig och jag förhöll mig dödstyst och väntade på inkräktarens nästa drag. Efter ett tag upphörde det försiktiga skramlet och jag hörde hur dörren till rummet norr om mig öppnades med huvudnyckel. Sedan prövades dörren till mitt rum försiktigt. Regeln höll naturligtvis och jag hörde golvet knarra när den som smög där lämnade rummet. Efter ett ögonblick hördes ännu ett tyst skramlande och jag förstod att rummet söder om mig öppnades. Återigen ett förstulet försök med en reglad dörr och återigen knarrandet som drog sig tillbaka. Den här gången fortsatte knarrandet i korridoren och nerför trappan så jag visste att inkräktaren hade förstått att mina dörrar var reglade och hade gett upp sina försök för en längre eller kortare period vilket av det det var skulle framtiden utvisa. Den självklarhet med vilken jag började tänka ut en handlingsplan visade att jag undermedvetet måste ha fruktat någon fara och i timmar funderat på tänkbara flyktmöjligheter. Jag kände från första början att den osynlige inkräktaren innebar en fara man inte skulle bemöta eller övermanna utan bara fly ifrån så fort som möjligt. Det enda som fanns att göra var att ta mig levande ut från hotellet så fort jag kunde och på något annat sätt än genom huvudtrappan och hotellobbyn. Jag steg tyst upp och lyste på strömbrytaren, försökte tända lampan över sängen för att kunna plocka med mig några tillhörigheter för en snabb och väsklös flykt. Men ingenting hände och jag förstod att strömmen stängts av. Med all sannolikhet var någon dunkel ondskefull plan i större skala i rörelse. Exakt vad kunde jag inte säga. När jag stod där grubblande med handen på strömbrytaren hörde jag det dämpade knarrandet i våningen under och tyckte att jag nästan kunde urskilja röster som talade. Ett ögonblick senare var jag mindre säker på att det dova ljuden var röster eftersom det märkbart hesa rytandet och löst sammanhängande stavelserna hade så lite gemensamt med mänskligt tal. Sedan tänkte jag med förnyad styrka på vad yrkesinspektören hade hört på natten i denna fallfärdiga och förpestade byggnad. När jag med ficklampans hjälp hade fyllt fickorna satte jag på mig hatten och smög fram till fönstret för att tänka igenom vilka möjligheter jag hade att ta mig ner. Trots de statliga säkerhetsföreskrifterna fanns det ingen brandstege och jag såg att mina fönster bara erbjöd ett rakt hopp tre våningar ner på den kullerstensbelagda gården. Men till höger och vänster lutade sig några gamla tegelkvarter upp mot hotellet. Deras sluttande tak sträckte sig upp till en rimlig hopphöjd från min nivå på tredje våningen. För att ta mig till några av dessa byggnader blev jag tvungen att ta mig in i ett rum två dörrar från mitt eget i det ena fallet norrut och i det andra fallet söderut och mina tankar började omedelbart försöka räkna ut vilka möjligheter jag hade när det gällde att förflytta mig dit. Jag kunde inte, avgjorde jag, riskera att ta korridoren där mina fotsteg säkert skulle höras och där svårigheterna att ta mig in i det önskade rummet skulle vara oöverkomliga. Min väg måste, om det alls kunde göras gå igenom de mindre solitt byggda dörrarna mellan rummen. Deras lås och reglar blev jag utan tvekan tvungen att öppna med våld, använda axeln som murbräcka om de motstod mig. Detta, tänkte jag, borde vara möjligt på grund av husets och inredningens fallfärdiga skick. Men jag förstod att jag inte kunde göra det ljudlöst. Jag var tvungen att lita på en ren snabbhet och möjligheter att hinna fram till ett fönster innan några fientliga makter blev tillräckligt välorganiserade för att öppna den rätta dörren in till mig med huvudnyckeln. Jag förstärkte min egen ytterdörr genom att knuffa fram byrån mot den. En liten bit i taget för att göra minsta möjliga buller. Jag insåg att mina chanser var mycket små och var fullt beredd på vilken olycka som helst. Inte ens om jag kom till ett annat tak var mina problem lösta, för då återstod uppgiften att nå marken och fly från staden. Något som var till min hjälp var de angränsande byggnadernas övergivna och förfallna skick och mängden av vindsluckor som gapade svarta mot himlen i varje rad. Att döma av pojkens karta var bästa vägen ur staden söderut. Jag kastade först en blick på dörren till de angränsande rummen som låg söderut från mitt. Den var gjord för att öppnas åt mitt håll och därför fann jag, när jag drog regeln åt sidan och hittade andra hopfogningar på plats, att den inte var gynnsam att forcera. Följaktligen övergav jag den möjligheten och sköt försiktigt fram sängen till den för att hejda den attack som kanske längre fram gjordes från rummet bredvid mitt. Dörren på norrsidan var upphängd så att den skulle öppnas från min sida så den måste trots att ett försök visade att den var låst eller reglad från andra sidan bli min utväg, det förstod jag. Om jag kunde ta mig ner på taken och till huset på Payne Street och lyckligt ta mig ner på marken kunde jag kanske rusa över gården och genom grannhusen eller mitt mittemot till Washington eller Bates Street eller annars smyga ut på Payne och gå runt hörnet in på Washington Street. Jag skulle i alla fall försöka att ta mig ut på Washington på något sätt och sedan snabbt ut ur området runt torget. Jag skulle helst undvika Payne Street eftersom brandstationen där kunde vara öppen hela natten. När jag tänkte på dessa saker tittade jag ut över det smutsiga havet av förfallna tak under mig som nu upplystes av ljuset från en måne som just varit fullmåne. Till höger klövs utsikten av flodens gapande svarta klyfta. De övergivna fabrikerna och järnvägsstationen klängde sig fast som iglar på branterna. Längre bort försvann den sönderrostade järnvägen och vägen till Rowley bort genom en slät, träskliknande terräng fläckad av öar av högre liggande och torrare, snårbevuxna platser. Till vänster låg landsbygden med Flodalen närmare och den smala vägen till Ipswich glittrade vit i månskenet. Från min sida av hotellet kunde jag inte se den sydvästliga vägen till Arkham, som jag hade bestämt mig för att följa. Jag funderade obeslutsamt vidare på när det var bäst att jag började med mitt försök på den norrvända dörren och hur jag så ljudlöst som möjligt skulle kunna genomföra det, när jag märkte att det svaga ljuden under mig hade lämnat plats för nya och kraftiga knarranden i trappan. Ett fladdrande ljus skymtade under dörren och golvet i korridoren började knaka under en tung påfrestning. Dämpade ljud av tänkbart vokalt ursprung kom närmare och så småningom hördes en bestämd knackning på min dörr. Ett ögonblick höll jag helt enkelt andan och väntade. Det kändes som om det gick en evighet och den fisklika lukten i mitt rum kändes plötsligt starkare och mer påtaglig. Så upprepades knackningen, ihållande och med ökande styrka. Jag visste att tiden för handling hade kommit och drog först undan regeln på dörren in till det norra rummet och stålsatte mig inför uppgiften att slå in den. Knackningarna blev högre och jag hoppades att ljudet från dem skulle dölja ljudet av mina försök. Slutligen började jag med mina försök kastade mig om och om igen mot den tunna breddörren utan att tänka på chocken och smärtan. Dörren motstod längre än jag hade väntat mig, men jag gav mig inte. Och hela tiden ökade oväsendet vid dörren ut till korridoren. Slutligen gav dörren efter, men med ett sådant buller att jag förstod att de där utanför måste ha hört det. Knackningarna från utsidan övergick omedelbart i ett våldsamt hamrande medan nycklarna olycksbådande skramlade i dörrarna ut till korridoren från rummen på båda sidor om mig. Jag rusade in genom den nu inslagna dörren och lyckades regla dörren innan nyckeln vreds om. Men redan när jag gjorde det hörde jag hur dörren ut till korridoren från det tredje rummet, det från vars fönster jag hade hoppats nå taket under mig, började öppnas med en huvudnyckel. Ett ögonblick kände jag en total hopplöshet eftersom jag satt i fällan i en kammare utan några möjligheter att komma ut genom några fönster. En våg av nästan grotesk fasa svepte över mig och jag såg med en fruktansvärd men oförklarlig särigenhet fotspåren i dammet som skymtade i skenet från ficklampan efter den inkräktare som för inte så länge sedan känt på min dörr från det här rummet. Sedan fortsatte jag med en omtöcknad envishet till dörren som ledde till det nästa rum och genomförde den automatiska rörelsen för att slå in den i ett försök att komma igenom och, om den nu var lika intakt som i det där andra rummet, regla dörren där innan låset kunde öppnas från utsidan. Rena rama gav mig mitt uppskov. För dörren framför mig till det andra rummet var inte bara olåst utan stod faktiskt på glänt. Jag tog mig igenom på en sekund och satte höger knä och axel mot dörren till korridoren som märkbart började öppna sig inåt. Mitt mottryck överraskade den som öppnade för dörren slog i att jag tryckte så att jag kunde få in den väloljade regeln på plats som jag hade gjort med de andra dörrarna. När jag vann detta uppskov hörde jag hur hamrandet på de andra dörrarna upphörde medan ett förvirrat skrammel hördes från den dörr jag hade barrikaderat med sängen. De flesta av mina angripare hade tydligen kommit in i det södra rummet och samlade sig för en gemensam attack. Men i samma ögonblick hördes ljudet av en nyckel i nästa dörr norrut och jag förstod att det fanns en fara på närmare hand. Dörren in till nästa rum norrut stod vidöppen men jag hade inte tid att kontrollera låset som redan vreds runt i dörren till korridoren. Det enda jag kunde göra var att stänga och regla den öppna dörren mellan rummen och dess motsvarighet på andra sidan, sköt en säng mot den ena och en byrå mot den andra och drog fram tvättstället framför dörren till korridoren. Jag förstod att jag var tvungen att förlita mig på att sådana provisoriska barriärer kunde skydda mig tills jag kom ut genom fönstret och ner på taket till kvarteret vid Payne Street. Men till och med i detta kritiska ögonblick var min största fasan någonting vid sidan om mitt för tillfället nedsatta försvar. Jag skakade eftersom inte en enda av mina förföljare, trots några förfärliga flämtningar, grymtningar och dämpade skall vid olika tidpunkter, yttrade ett enda tydligt eller urskiljbart ord. När jag flyttade på möblerna och rusade bort mot fönstren hörde jag ett skrämmande rusande i korridoren i riktning mot rummet norr om mig och förstod att det tidigare hamrandet på dörren söderut hade upphört. Tydligen skulle de flesta av mina motståndare koncentrera sig på den tunna dörren mellan rummen som de visste måste föra rakt in till mig. Utanför spelade månskenet över taknocken på husblocket under mig och jag såg att hoppet skulle bli ett desperat vågstycke på grund av den branta yta där jag måste landa. Jag granskade omständigheterna och valde det sydligare av de båda fönstren på min flyktväg. Räknade med att kunna landa på den inre takresningen och sedan ta mig fram till den närmaste taklucka. Väl inne i en av de öde stenbyggnaderna var jag tvungen att räkna med att bli förföljd men jag hoppades kunna ta mig ner och dyka ut och in ur gapande dörröppningar runt den skuggfyllda gården och sedan så småningom ta mig till Washington Street och smyga ut ur staden i sydlig riktning. Oväsendet vid den norra mellandörren var fruktansvärt och jag såg att de svaga bräderna började splittras. Tydligen hade belägrarna tagit med sig någonting tungt som kunde tjäna som murbräcka. Men sängen stod fortfarande kvar, så jag hade åtminstone en liten chans att lyckas med min flykt. När jag öppnade fönstret lade jag märke till att det omgavs av tunga sammetsdraperier som hängde i bronsringar från en stång och också att det fanns en stor utskjutande hake för fönsterluckorna på utsidan. i såg jag en möjlighet att undvika det farliga hoppet, drog i draperierna och fick ner dem med stång och allt sedan hakade jag snabbt fast två av ringarna på haken till fönsterluckorna och kastade ut draperiet. Det tunga väcken räckte hela vägen ner till taket bredvid och jag såg att ringarna och haken troligen skulle klara min tyngd. Så jag klättrade ut genom fönstret och ner för den improviserade repstegen och lämnade Gilman House morbida och skräcktyngda byggnad bakom mig för alltid. Jag landade i säkerhet på de lösa takpannorna på det branta taket och lyckades nå fram till den gapande vindsluckan utan att halka. När jag kastade en blick upp mot det fönster jag klättrat ner från såg jag att det fortfarande var mörkt, men längre bort mellan de förvittrade skorstenarna åt norr såg jag ljusen olycksbådande stråla i dagens ordens sal, baptistkyrkan och den vanliga kyrkan som jag med en sådan rysning mindes. Det hade inte sett ut att finnas någon nere på gården och jag hoppades det fanns en möjlighet att komma bort innan ett allmänt larm gick ut. Jag lyste med ficklampan ner i vindsluckan och såg att det inte fanns någon trappa ner. Men avståndet var inte stort så jag klättrade över kanten och hoppade, slog ner i ett dammigt golv täckt med trasiga tunnor och kartonger. Det såg spöklikt ut, men jag brydde mig inte längre om sådana intryck utan gick omedelbart fram till trappan som ficklampan visade mig efter en hastig blick på klockan som visade att den var två. Trappan knakade, men verkade någorlunda stabil och jag rusade ner förbi en ladliknande andra våning till markplanet. Ödsligheten var total och bara ekon besvarade mina fotsteg. Så småningom kom jag fram till en korridor längst ner och i slutet på den såg jag en svagt lysande rektangel som var den fallfärdiga dörröppningen ut till Payne Street. Jag gick åt andra hållet och upptäckte att också bakdörren var öppen och störtade ut och ner för fem stentrappsteg ut på den gräsbevuxna kullerstensgården. Månstrålarna nådde inte hit ner men jag kunde nätt och jämnt leta mig fram utan att tända ficklampan. En del av fönstren på Gilman House lyste svagt och jag tyckte jag hörde förvirrade röster där inifrån. Jag gick tyst bort till sidan mot Washington Street och hittade flera öppna dörrar och valde den närmaste som min väg ut. Korridoren där inne var svart och när jag kom fram till andra änden såg jag att gatudörren var ordentligt fastspikad och omöjlig att öppna. Fast besluten att försöka med ett annat hus trevade jag mig tillbaka till gården men hejdade mig brott när jag närmade mig dörröppningen. För ut ur en öppen dörr på Gilman House strömmade en stor skara otydliga skepnader. Lyktor hoppade i mörkret och förfärliga kraxande röster utbytte låga skrik i vad som absolut inte var engelska. Gestalterna rörde sig osäkert och jag förstod till min lättnad att de inte visste vart jag hade tagit vägen men trots det fick de mig att darra av skräck. Deras drag gick inte att urskilja men deras framåtböjda, hasande gång var vedervärdigt motbjudande. Och värst av allt, jag såg att en gestalt var egendomligt bemantlad och otvetydigt bar en hög tiara av en utformning som bara var allt för välbekant. När gestalterna spreds över gården kände jag rädslan öka. Tänk om jag inte hittade någon väg från den här byggnaden ut på gatan. Stanken av fisk var vedervärdig och jag undrade om jag skulle stå ut med den utan att svimma. Jag trevade mig fram mot gatan igen, öppnade en dörr ut från korridoren och kom in i ett tomt rum med stängda fönsterluckor men utan fönster. Jag fumlade i ljuset från ficklampan och märkte att jag kunde öppna luckorna och efter ytterligare ett ögonblick hade jag klättrat ut och stängde omsorgsfullt luckan på sitt gamla sätt. Jag befann mig nu på Washington Street och kunde för ögonblicket inte se en levande varelse eller något annat ljus än månskenet. Men jag hörde emellertid från flera olika håll, på avstånd, ljudet av hesa röster Fotsteg och ett egendomligt trampande som inte riktigt lät som fotsteg. Jag hade uppenbarligen ingen tid att förlora. Riktningen stod klar för mig och jag var glad över att alla gatlyktorna var släckta som så ofta är fallet i fattiga, lantliga områden när månskenet är starkt. En del av ljuden hördes söderut men jag höll mig ändå till min tidigare plan att fly åt det hållet. Jag visste att det skulle finnas många övergivna dörröppningar där jag kunde söka skydd om jag mötte någon person eller grupp som liknade förföljare. Jag gick hastigt, tyst och höll mig tätt in till de förfallna husen. Trots att jag var utan hatt och kläderna var i oordning efter min riskfyllda klättring såg jag inte speciellt påfallande ut och hade en god möjlighet att kunna passera utan någon större uppmärksamhet om jag blev tvungen att möta någon tillfällig vandrare. Vid Bates Street drog jag mig in i en gapande vestibul när två hasande gestalter gick förbi framför mig, men snart var jag på väg igen och närmade mig den öppna platsen där Elliot Street gick snett över Washington i korsningen av South Street. Trots att jag inte sett den här platsen hade den verkat riskfylld på ynglingens karta eftersom månskenet hade fritt spelrum här. Det var ingen idé att försöka undvika den, för alla andra vägar innebar omvägar med en tänkbar ödesdiger synlighet och fördröjande effekt. Det enda jag kunde göra var att öppet och dristigt gå över den. Imitera det typiska hasandet hos insmutborna så gott jag kunde och hoppas på att ingen, eller åtminstone inte någon av mina förföljare, skulle vara där. Exakt hur genomgripande jakten var upplagd, och faktiskt meningen med den kunde jag inte föreställa mig. Det verkade vara en ovanlig aktivitet i staden men jag utgick från att nyheten om min flykt från Gilman House ännu inte hade spritt sig. Jag var naturligtvis tvungen att snart gå från Washington Street till någon annan södergående gata för det där sällskapet från hotellet var utan tvivel efter mig. Jag måste ha lämnat spår i dammet i den där sista gamla byggnaden och därmed avslöjat hur jag kommit ut på gatan. Den öppna platsen var, som jag väntade mig, klart upplyst av månskenet. Och mitt på den såg jag resterna av en parkliknande anläggning med järnstaket omkring. Som tur var fanns det ingen i närheten även om ett egendomligt surrande eller rytande verkade öka i torgets riktning. South Street var mycket bred, gick ner i en svag backe mot stranden och gav en bra utsikt ut mot havet och jag hoppades att ingen skulle titta uppåt den någonstans ifrån när jag gick över den i det klara månskenet. Ingenting hejdade mig och inga ljud hördes som kunde betyda att jag blivit upptäckt. När jag såg mig omkring saktade jag ofrivilligt ner stegen en sekund för att fånga in synen av havet strålande vackert i det klara månskenet vid slutet av gatan. Långt ute, förbi vågbrytaren syntes den otydliga mörka linje som var Devil's Reef och när jag skymtade det kunde jag inte låta bli att tänka på alla de ohyggliga berättelser jag hade hört under de sista 34 timmarna. Berättelser som utmålade denna taggiga klippa som en sannskyldig port till riken med omätlig fasa och ofattbar naturvidrighet. Sedan såg jag plötsligt, utan föregående varning, de oregelbundna blinkande ljusen på det avlägsna revet. De var påtagliga och omisskännliga och uppväckte i mig en blind skräck utan några rationella proportioner. Mina muskler spändes för en panisk flykt, behärskades bara av en viss omedveten försiktighet och halvt hypnotisk fascination. Och för att göra det hela värre blinkade det nu från den luftiga kupolen på Gilman House som reste sig nordöst från mig en serie motsvarande, men på ett annat sätt oregelbundna blinkningar som inte kunde vara någonting annat än svarsignal. Jag behärskade musklerna och insåg på nytt hur oerhört synlig jag var och återupptog min hastigare och spelat hasande gång men fortsatte hålla ögonen på det där helvetiska och hotfulla revet så länge South Streets öppning gav mig utsikt mot havet. Jag kunde inte föreställa mig vad hela det händelseförloppet innebar om det inte hade något samband med egendomliga riter förbundna med Devil's Reef eller om inte någon grupp hade landat på den där ödestigra klippan från ett skepp. Jag gick nu till vänster runt den förstörda gräsmattan stirade fortfarande bort mot havet där det lyste i det spökaktiga sommarmånskenet och såg de mystiska blinkningarna från de namnlösa, oförklarliga fyrarna. Det var då den mest fasansfulla synen av alla framträdde för mig. Den syn som förstörde min sista rest av självbehärskning och fick mig att vilt rusa söderut, förbi de gapande svarta dörröppningarna och stirrande fönstren på den där övergivna mardrömsgatan. För vid en närmare titt hade jag sett att det månbelysta vattnet mellan revet och stranden långt ifrån var tomt. Det bubblade av en myllrande hord varelser som simmade inåt mot staden. Och till och med på det här långa avståndet och i min korta glimt såg jag att de hoppande huvudena och vevande armarna var främmande och motbjudande på ett sätt som knappast kunde uttryckas eller medvetet formuleras. Min vilda språngmarsch tog slut innan jag sprungit ett kvarter. För till höger om mig började jag höra någonting som liknade skriken och ropen i en organiserad jakt. Det hördes fotsteg och gutturala ljud och en skramlande motor rosslade söderut på Federal Street. På en sekund ändrades alla mina planer totalt. För om den södra huvudvägen var spärrad framför mig måste jag tydligen hitta en annan väg ut ur Insmuth. Jag hejdade mig och drog mig in i en gapande dörröppning, tänkte på vilken tur jag haft som han över den månbelysta öppna platsen innan de här förföljarna kom ner för parallellgatan. En andra tanke var mindre tröstande. Eftersom jakten gick ner för en annan gata var det tydligt att sällskapet inte följde direkt efter mig. De hade inte sett mig utan följde helt enkelt en generalplan för att avskära min flykt. Det måste i sin tur innebära att alla vägar ut från Innsmuth patrullerades. För det där människorna kunde inte känna till vilken väg jag tänkte ta. Om det förhöll sig så var jag tvungen att leta mig fram över markerna borta från alla vägar. Men hur skulle jag kunna göra det med tanke på hela den omkringliggande landsbygdens träskmarker och vattendrag? Ett ögonblick snurrade det runt i huvudet på mig både av ren hopplöshet och den starka ökningen av den allestädes närvarande stanken av fisk. Sedan tänkte jag på den nedlagda järnvägen till Rowley vars bastanta barnvall av förstärkt ogräsbeväxt jord fortfarande gick åt nordväst från den förfallna stationen i kanten på flodklyftan. Det fanns en liten möjlighet att stadsborna inte tänkte på den Eftersom banvallens törntäckta ödslighet gjorde den nästan oframkomlig och till den minst tänkbara av alla vägar en flykting kunde välja. Jag hade tydligt sett den från mitt hotellfönster och visste hur den gick. En stor del av den första sträckan var obehagligt synlig från vägen till Rowley och från högre liggande ställen i själva staden. Men man kunde kanske krypa fram genom undervegetationen utan att upptäckas. Hur som helst så var den min enda möjlighet till räddning och det fanns ingenting annat att göra än att försöka. Jag drog mig in i hallen på mitt övergivna skyddsrum och konsulterade ännu en gång pojkens karta med hjälp av ficklampan. Det omedelbara problemet bestod i att nå fram till den gamla järnvägen och jag upptäckte nu att den säkraste vägen var fram till Babson Street och sedan västerut på Lafayette där runda men inte gå över en öppen plats liknande den jag hade passerat, och så tillbaka norrut och västerut i en zigzag-linje genom Lafayette, Bates, Adams och Banks Street, den sistnämnda gick ut med flodklyftan, till den övergivna och försummade station jag hade sett från fönstret. Mitt skäl till att vilja gå fram till Babson var att jag varken önskade gå tillbaka över den tidigare öppna platsen eller börja min väg västerut på en tvärgata så bred som South Street. Jag började gå igen, gick över gatan till högra sidan för att kunna svänga in på Babson så omärkligt som möjligt. Ljuden hördes fortfarande på Federal Street och när jag kastade en blick bakom mig tyckte jag mig se en ljusglimt i närheten av den byggnad jag hade flytt genom. Angelägen om att komma bort från Washington Street började jag tyst småspringa, litade på turen att jag inte skulle möta några forskande blickar. Nära hörnet vid Babson Street såg jag till min oro att ett av husen fortfarande var bebott, vilket gardinerna i fönstren visade, men det syntes inga ljus där inne och jag gick förbi utan att något hände. På Babson Street, som gick över Federal och därför kunde avslöja mig för de som sökte efter mig, höll jag mig så tätt till de hopsjunkna olika stora husen som möjligt. Två gånger stannade jag i dörröppningar när ljuden bakom mig ökade något ögonblick. Den öppna platsen längre fram lyste bred och öde under månen, men min väg gjorde det inte nödvändigt att gå över den. Under den andra pausen började jag upptäcka en ny spridning av obestämda ljud. Och när jag försiktigt tittade fram från ett gömställe såg jag en bil köra över den öppna platsen på väg utåt på Elliot Street som korsade både Babson Street och Lafayette precis där. Medan jag tittade, halvkvävd av en plötslig ökning av fiskstanken efter ett kort uppehåll, såg jag en grupp otympliga, hukande varelser gå och hasa sig fram i samma riktning och förstod att det där måste vara den grupp som bevakade vägen till Ipswich eftersom den huvudvägen utgör en förlängning av Elliot Street. Två eller tre gestalter av dem jag såg var iklädda omfångsrika mantlar och en var ett toppigt diadem som glittrade vitt i månskenet. Den gestaltens sätt att röra sig var så egendomligt att det gav mig en rysning. För det verkade som om gestalten nästan hoppade. När den sista av gruppen var utom synhåll började jag gå igen. Skyndade mig runt hörnet in på Lafayette och gick över Elliot Street mycket fort om någon eftersläntrare i gruppen fortfarande var på väg på den gatan. Jag hörde en del kraxande och klapprande ljud långt bortifrån torget men lyckades komma över utan att något hände. Min största fasa var tanken på när jag måste gå över den breda och månbelysta South Street igen med sin havsutsikt och jag var tvungen att stålsätta mig inför den prövningen. Det kunde mycket väl finnas någon som såg och tänkbara eftersläntrare från Elliot Street kunde inte undgå att få en skymt av mig från den ena av två utsiktspunkter. I sista ögonblicket beslöt jag mig för att jag var tvungen att sakta ner och gå över gatan som jag gjorde tidigare med den hasande gång en vanlig Insmouth bo hade. När utsikten mot vattnet öppnade sig igen den här gången på min högra sida, var jag till hälften fast besluten att inte alls titta dit. Men jag kunde inte låta bli utan kastade en blick åt sidan när jag försiktigt och med ett spelat hasande gick mot de skyddade skuggorna längre fram. Det syntes inget fartyg som jag till hälften hade väntat mig. Istället var det första som fångade min uppmärksamhet en liten roddbåt som kom in mot de övergivna landningsplatserna och var lastad med några klumpiga presenningtäckta föremål. Roddarna var, trots att jag såg den på avstånd och otydligt, av en speciellt motbjudande sort. Åtskilliga simmare var fortfarande synliga, men på det avlägsna svarta revet skymtade jag en svag, stadig glöd som inte alls liknade det blinkande ljus jag sett tidigare och med en sällsam färg som jag inte riktigt kunde identifiera. Över de branta taken framför och till höger höjde sig Gilman House höga kupol, men den var helt mörk. Stanken av fisk som ett ögonblick blåstes bort av en barmhärtig bris slöt sig med vanvettig styrka runt mig igen. Jag hade inte riktigt hunnit över gatan när jag hörde en muttrande grupp komma norrifrån på Washington Street. När de kom fram till den stora öppna plats där jag fick min första oroande synbild av det månbelysta vattnet såg jag dem tydligt bara ett kvarter bort och blev skräckslagen av det djuriskt groteska i deras ansikten och det hundlika, undermänskliga sättet de rörde sig på. En man rörde sig på ett praktiskt taget aplikt sätt med långa armar som ofta rörde vid marken medan en annan gestalt med mantel och tiara verkade ta sig fram på ett nästan hoppande sätt. Jag antog att den här gruppen var den jag hade sett på Gilmans gård, den som alltså var mig tätast i spåren. Då några av gestalterna vände sig om och tittade åt mitt håll blev jag som förlamad av skräck men lyckades ändå bibehålla den antagna hasande gång som jag hade börjat med. Fram till denna dag vet jag inte om de såg mig eller inte. Gjorde de det måste min list ha lurat dem, för de gick över det månbelysta området utan att ändra sin kurs. Under tiden kraxade och tjattrade de på något avskyvärt gutturalt språk som jag inte kunde identifiera. Än en gång inne i skuggan började jag småspringa igen förbi de lutande och fallfärdiga husen som tomt stirrade ut i natten. När jag hade kommit över till den västra trottoaren rundade jag närmaste hörn in på Bates Street, där jag höll mig tätt in till byggnaderna på den södra sidan. Jag gick förbi två hus som visade tecken på att vara bebodda, varav det ena hade ett svagt ljus i det övre rummen, men träffade inte på några hinder. När jag svängde in på Adams Street kände jag mig märkbart säkrare, men fick en chock när en man tumlade ut ur en svart dörröppning precis framför mig. Han visade sig emellertid vara allt för berusad för att utgöra något hot så jag nådde i säkerhet fram till de dystra ruinerna av lagerbyggningarna på Bates Street. Ingenting rörde sig på den döda gatan utom floden i klyftan och vattenfallets rytande dränkte helt ljudet av mina fotsteg. Det var en lång bit att springa till den förfallna stationen och på något sätt verkade lagerbyggnadernas väldiga tegelväggar mer skrämmande än framsidorna på de privata husen. Till slut fick jag syn på den gamla pelarförsedda stationen, eller det som var kvar av den, och gick rakt mot spåren som började i den bortre änden. Rälsen var rostig men intakt och inte mer än hälften av syllarna hade ruttnat bort. Att gå eller springa på ett sådant underlag var mycket besvärligt, men jag gjorde mitt bästa och tog mig på det hela taget fram rätt snabbt. En bit gick spåret ut med kanten på klyftan, men så småningom kom jag fram till den långa överbyggda bro där det gick över klyftan på en svindlande höjd. Brons beskaffenhet fick bestämma min vidare väg. Var det mänskligt möjligt skulle jag använda den. Om inte blev jag tvungen att riskera ytterligare vandringar på gatorna och ta den närmaste brukbara vägbron. Den gamla brons breda ladliknande längd glänste spöklikt i månskenet och jag såg att syllarna var bra åtminstone någon meter in. Jag tände ficklampan när jag gick in och slogs nästan om kull av det moln av fladdermöss som flög förbi mig. Ungefär halvvägs igenom fanns ett hotfullt gap i sylarna som jag ett ögonblick fruktade skulle stoppa mig, men till slut tog jag risken med ett desperat hopp som lyckligtvis gick bra. Jag blev glad över att se månskenet igen när jag kom ut ur den makabra tunneln. De gamla spåren korsade River Street snett och svängde sedan bort in i ett område som blev mer och mer lantligt och hade mindre och mindre av Insmuths motbjudande fiskstank över sig. Här hindrade det täta snåren av ogräs och törnbuskar mig och slet grymt i mina kläder. Men trots det var jag glad över att de fanns där och kunde gömma mig i händelse av fara. Jag visste att en stor del av min väg måste vara synlig från vägen till Rowley. Mycket snart började träskområdet med det ensamma spåret på en låg gräsklädd jordvall där den snåriga vegetationen var något glesare. Sedan nådde det fram till en sorts ö av högre belägen mark där spåret gick igenom i ett grunt öppet dike tätt bevuxet med buskar och unga träd. Jag var mycket glad över detta tillfälliga skydd eftersom vägen till Roli på den här punkten låg obehagligt nära enligt vad jag mindes från utsikten från mitt fönster. Vid slutet av diket skulle den gå över spåret och svänga vidare bort på ett säkrare avstånd men under tiden måste jag vara ytterst försiktig. Vid det här laget kände jag mig tacksamt övertygad om att själva järnvägen inte patrullerades. Precis innan jag gick ner i diket kastade jag en blick bakom mig men såg inga förföljare. De gamla spirorna och taken i det förvittrade Insmuth glänste så ljuvligt och andelikt i det förtrollande gula månskenet och jag tänkte på hur det måste ha sett ut den gången för länge sedan innan skuggan föll. Sedan fångades min uppmärksamhet av någonting annat när den kretsade över landskapet från staden, någonting som en sekund gjorde mig orörlig. Det jag såg, eller tyckte jag såg, var en oroande antydan till rullande rörelse långt i söder en antydan som gjorde att jag drog slutsatsen att en mycket stor flock måste strömma ut ur staden på den jämna vägen till Lipswich. Avståndet var stort och jag urskilde inga detaljer men jag tyckte inte alls om utseendet på den där rörliga kolonnen. Den rullade för mycket och glänste för mycket i strålarna från den nu nedgående månen. Det fanns också en antydan till ljud, även om vinden blåste åt andra hållet. En antydan till ett bestialiskt raspande och skällande som till och med var värre än mumlet hos de grupper jag hört på sista tiden. Alla sorters otrevliga bilder passerade framför min inre syn. Jag tänkte på det där ytterst särpräglade Insmuthborna som sades vara gömda i förvittrade sekelgamla kvarter nära hamnen. Jag tänkte också på det där namnlösa simmarna jag hade sett. När man räknade de grupper jag hittills hade skymtat och de som antagligen vaktade andra vägar måste antalet av förföljare vara egendomligt stort för en stad så avfolkad som Insmith. Varifrån kunde individerna i den tätt packade kolonn jag nu såg ha kommit? Sköd dessa uråldriga, opejlade kvarter av ett förvridet, tallöst och oanat liv eller hade verkligen något osynligt skepp lansat en legion av okända utomstående på det där helvetiska revet? Vilka var de? Varför var de här? Och om en sådan kolonn av dem sökte sig fram på vägen till Ipswich innebar det då att patrullerna på de andra vägarna blev förstärkta lika mycket? Jag hade gått ner i det snårbeväxta diket och kämpade mig fram i en mycket långsam takt när den fördömda fiskstanken började öka kraftigt igen. Hade vinden plötsligt svängt åt väster så att den blåste in från havet över staden? Det måste den ha gjort, avgjorde jag, eftersom jag nu började höra ett förfärligt gutturalt mummel från den tills nu tysta riktningen. Det hördes ett annat ljud också. Någon sorts storskaligt klaffsande eller trummande som av någon anledning frammanade bilder av det mest avskyvärda slag. Det fick mig helt ologiskt att tänka på den där obehagligt böljande kolonnen på den avlägsna Ipswichvägen. Och sedan blev både stanken och ljuden kraftigare så att jag darrande hejdade mig och var tacksam över skyddet i diket. Det var här, mindes jag, som vägen gick så tätt in till järnvägen innan den korsade den på väg västerut och försvann. Någonting kom på vägen och jag måste ligga stilla tills det hade passerat och försvunnit i fjärran. Tack gode gud att dessa varelser inte hade spårhundar fast det hade kanske varit omöjligt i den här ständigt närvarande lukten i området. Gömd bland buskarna i den där sandiga klyftan kände jag mig rätt säker trots att jag visste att förföljarna skulle korsa spåret framför mig inte mycket mer än hundra meter bort. Jag skulle kunna se dem, men de kunde inte, utom genom något ondskefullt öde, se mig. Helt plötsligt började jag fasa för att titta på dem när de passerade. Jag såg den smala, månbelysta öppning där de skulle strömma förbi och fick egendomliga tankar om den ohjälpliga föroreningen av platsen. De var kanske det värsta av alla Insmuthborna, en syn man inte ville minnas. Stanken ökade och blev överväldigande och ljudet ökade till ett bestialiskt tal. Var det verkligen mina förföljares röster? Hade de hundar i alla fall? Jag hade hittills inte sett några lägre stående djur alls i Insmuth, Klaffsandet och trummandet var groteskt. Jag kunde inte titta på de degenererade varelser som orsakade dem. Jag skulle hålla ögonen stängda tills ljudet hade avtagit västerut. Flocken var mycket nära nu. Luften var skämd av deras hesa morlningar och marken skakade nästan av deras skrämmande, onaturliga fotsteg. Jag slutade nästan att andas och satte in all min viljestyrka på att hålla ögonlocken nere. Jag är inte ens nu villig att säga om det som följde sedan var en fruktansvärd verklighet eller bara en mardrömsliknande hallucination. Regeringens aktioner längre fram, efter mina desperata böner, medverkade till att bekräfta att det var en grotesk sanning. Men kan inte en hallucination ha upprepat sig under den kvashypnotiska förtrollningen i denna uråldriga, hemsökta och skuggfyllda stad? Sådana platser har sällsamma egenheter och arvet efter vanvettiga legender kan mycket väl ha påverkat mer än en människas inbildning bland dessa döda, stankförpestade gator och detta gytter av mörkna tak och förfallna gavlar. Är det inte tänkbart att fröet till en verklig och smittsam galenskap lurar i djupet av denna skugga över Innsmuth? Vem kan känna sig säker på verkligheten efter att ha hört sådant som gamle Zadock Allens berättelse? Männen från regeringen hittade aldrig stackars Zadock och har inga teorier att framlägga över vad som kan ha hänt honom. Var upphör vansinnet och när tar verkligheten över? Är det möjligt att också min senaste fasa bara är en illusion? Men jag måste försöka berätta vad jag tyckte jag såg den där natten under en hånfull gul måne. Såg strömma fram och hoppa på Rollyvägen i klar sikt framför mig där jag gömde mig i de vildvuxna snåren i det där öde järnvägsdiket. Min avsikt att hålla ögonen slutna sviktade naturligtvis. Det var förutbestämt att misslyckas. För vem kan gömma sig blint utan att titta när en legion av kraxande, skällande varelser av okänt ursprung högljutt trampar förbi knappt mer än hundra meter bort? Jag trodde jag var förberedd på det värsta och jag borde verkligen ha varit förberedd med tanke på vad jag hade sett tidigare. Mina andra förföljare hade varit avskyvärt onormala. Så borde jag inte ha varit beredd på att se en ökning av det groteska inslaget att se skepnader där det inte alls fanns någon inblandning av det normala. Jag öppnade inte mina ögon förrän det skrovliga oväsendet hördes högt från en punkt som klart låg rakt framför mig. Då visste jag att en lång rad av dem måste vara tydligt synliga där sidorna i diket planade ut och vägen gick över spåret och jag kunde inte längre avhålla mig från att insupa vilken fasa denna ondskefulla gula måne än kunde avslöja som innebar slutet på vad som återstår för mig av liv på ytan av denna jord, på varje spår av inre frid och förtröstan på naturen och den mänskliga anden. Ingenting jag kunde ha föreställt mig, ingenting, än som jag hade trott på gamla Zedoks historia på det mest bokstavliga sätt, kunde på något sätt jämföras med den demoniska, hädiska verkligheten jag såg, eller trodde jag såg. Jag har försökt antyda vad det var för att kunna uppskjuta det förfärliga ögonblick då jag modigt ska skriva ner det. Kan det vara möjligt att den här planeten verkligen har frambringat sådana ting att mänskliga blickar faktiskt har sett som objektivt kött det människan hittills bara känt till från feberframkallade fantasier och otroliga myter? Och ändå sågar dem i en oändlig ström klafsande, hoppande, kraxande, bräkande, omänskligt storma fram i det spökaktiga månskenet i en grotesk mardrömsdjävulska saraband. Och en del av dem hade höga tiaror av den namnlösa vitgula metallen. Och en del var egendomligt bemantlade. Och en som visade vägen var klädd i en demonisk svart rock över sin puckelrygg och randiga byxor och hade en mans filthatt nedtryckt på det formlösa något som tjänade som huvud. Jag tror att den genomgående färgen var grågrön, även om de hade vita undersidor. De var i huvudsak blanka och slämmiga, men benkammen på deras ryggar var fjällig. Deras form vittnade obestämt om det antropoida, medan deras huvud var fiskens huvud med utstående, klotrunda ögon som aldrig stängdes. På sidan av deras halsar fanns skälvande gälar och deras långa fingrar var försedda med simhud. De hoppade oregelbundet, ibland på två ben och ibland på fyra. Jag var på något sätt glad över att de inte hade fler än fyra lemmar. Deras kraxande, skällande röster som tydligen användes för ett artikulerat tal innehöll alla de mörka, uttrycksfulla nyanser som deras sterande ansikten saknade. Men trots all deras monstrositet var de inte obekanta för mig. Jag visste bara allt för väl vad de måste vara. För var inte mitt minne av den onda tiaran i Newburyport fortfarande färskt? De var de ogudaktiga fiskgrodorna på den okända konstruktionen, levande och fasansfulla. Och när jag såg dem visste jag också vad den där puckelförsedde tiara-prydde prästen i den svarta kyrkkällaren så fruktansvärt hade påmint mig om. Deras antal var alltför stort för att kunna beräknas. Jag tyckte det verkade som om det fanns en oräknelig svärm av dem. Och min korta skymt av dem kan i sanning bara ha visat mig en liten bråkdel. I nästa ögonblick utplånades allt av en barmhärtig medvetslöshet. För första gången i mitt liv svimmade jag.